Tusen for tagning. Kamera. Gudgård. Angår. Så gjør vi slate 184 første. Tusen. Og vær så god å børja. Tystnad! Tobbe, blir det några barn eller? Ja, fan, ställ brickan där, går ifrån. Kan jag väl göra. Men jag kanske tror att du vet vill se hur svärmor ser ut. Men gå nu! Ta en gång till upp.